Så, här har vi fått ett paket ifrån Daniel Hunk och gamla tant Sara och fröken Amelia. Vad tror du det är för något där? Ja, för du får öppna och titta på den. Var den fin då? Vad är det för något då? Mycket kläder. Ja, det är mycket kläder. Ja, var den fin då? Ja. Den var jättefin. Jag kan öppna till. Ska du öppna? Ja, ska du ha till paket? Ja. Ja, vem tror du det här är ifrån då? Vilam. Ja, men vem är det? Vem har du fått det av då? Har fått av Daniel Hunk? Ja, och Amelia. Ja, och gamla tant Sara. Ja, så varsågod. God jul! Alltså, vad tror du det är för någonting då? Tror du det är en båt? Ja, jag tror att det är. Tror du det? Har du fått en traktor? Har du fått en timmerbil? Kan dra loss den. Ska jag ta loss den? Ja. Ska du köra med den? Vänta ska vi se då. Oj, hörru du, den här tror jag pappa ska ta leka med. Mamma har fått hämta en sax. Så ska vi klippa loss den här ska du se. Det här var ju en riktigt, riktigt rolig timmerbil. Ja. Den här ska pappa leka med när du sover. Jag vill ha den. Jag ska ta loss den här så du ska vi se. Får inte ha den. Får jag inte ha den? Bara jag. Bara du? Ja. Okej. Okay. Bara William. Ja. Och vilken glasdörr. Åh, en lyftkran också. Ja. Den var väl riktigt cool va? Kan man ta den? Ska jag säga tack så mycket Daniel Hunk? Tack så mycket. Och så tack så mycket gamla tant Sara. Tack så mycket. Och tack så mycket Amelia. Tack så mycket. Hej då!